Hej allihopa och välkomna till en ny video, och idag så kommer min speedbild på det här huset, eller jag ska kanske inte säga hus utan slott. Och i den här videon så bygger jag själva slottet från serien Rain, ifall någon av er har sett den. Och ja, jag vill bygga mer såna här väldigt stora byggnader, mycket slott och sånt på min kanal. Kanske även lite mansions och sånt där, och inte bara slott, men jag vill bygga liksom mycket stora byggnader. Och ja, på senaste tiden har jag inte byggt mycket överhuvudtaget, men ja, alltså det går ju lite i perioder när jag har lust att bygga och när jag inte har lust att bygga och sånt där. Och speciellt när det är såna stora byggnader, eftersom att de kräver väldigt många timmars arbete. Den här videon utan uppspolning var 5 timmar lång. Och ja, jag har spenderat lite mer tid än det, för jag har inte spelat in exakt allt, utan vissa små grejer har jag gjort utan att spela in, bara för att försöka förkorta den här videon lite grann. Och sen, jag har ju inte gjort inredningen, utan det här är ju bara själva utsidan på slottet. Och jag tänker att inredningen får komma i en egen del, för den här videon är ju strax under 40 minuter lång, så det är liksom långt nog, och jag tror inte ni vill ha en speedbild som är typ så här 1,5 timme kanske. Jag vet inte hur lång tid det kommer ta att inreda. Det borde gå snabbare att inreda än vad det tog att göra utsidan, tror jag, men man vet aldrig. Och ja, själva utsidan har jag då gjort efter den här serien. Dock, det här slottet skulle kräva en tomt som är minst dubbelt så stor. Den skulle behöva typ dubbelt så stora i längden bara för att få med själva slottet. Sen kanske man skulle vilja göra lite mer, ja, typ så här, vad heter det, trädgårdsarbete, någon mur eller något sånt där på sidan. Så egentligen kanske man skulle vilja ha en tomt som är lite mer än dubbelt så stor på längden. Sen på liksom framför och bakom slottet så behöver det kanske inte riktigt vara dubbelt så stor, men lite större i alla fall. Så därför, ifall ni har sett serien, kanske det kan vara lite svårt att känna igen det här slottet. Jag vet inte riktigt. Just eftersom att det är så himla ihoptryckt. För som sagt, så skulle det behöva vara dubbelt så stort egentligen. Dubbelt så långt. Men jag försökte i alla fall göra det bästa med den tomten vi har. Och det här är ju på en 64x64 tomt, vilket är den största vi har i Sims än så länge i alla fall. Jag vet inte om det någon gång kommer en större, skulle man ju kunna försöka göra om det här slottet. Jag vet dock inte om jag skulle orka göra det här slottet igen, för det är så svårt. Har ni några önskemål på något så här slott eller något sort hus som är med i någon serie som ni vill att jag ska göra, så kan ni jättegärna skriva det i kommentarerna, för då kan jag försöka göra det också. Jag har några idéer på gång. Jag tror jag har typ 2 byggen på gång också, som vi får se när de blir klara. Men i alla fall, ifall ni inte har sett den här serien så borde ni göra det, för den är väldigt bra. Jag ska inte avslöja någonting som händer i serien, men vill ni veta vad den handlar om, så handlar den om Skottlands drottning på typ, alltså jag vet inte, kanske så här 1500-tal, 1600-tal eller någonting sånt där. Jag tror att serien börjar när hon är 15 år. Och då bor hon i något kloster någonstans, för att hon måste gömmas. För att vissa vill ha henne död, för de vill inte ha en kvinna som är liksom drottning i Skottland, utan de vill ju ha en kung. Så det är väl typ så det börjar. Och sen ja, är hon i Frankrike för att ja, kanske förlova sig med den franska prinsen. Och så handlar det om det och en massa grejer. Och det är så här, ja, väldigt mycket drama. Den är väldigt bra. Det känns nästan som att det är typ så här Gossip Girl, fast på 1500-1600-talet i en kungafamilj, lite så. Väldigt bra. Så jag rekommenderar er att se den. Jag vet inte, vissa som kollar kanske är för små för att tycka den är bra, för det är ju ja, ganska mycket stor olika ålder på er som kollar, men om ni liksom är ja, inte så här jätteunga, så kan ni säkert tycka att det är bra. Och ja, jag har ju i alla fall bytt inspelningsprogram. Jag tror att jag har nämnt det i någon tidigare video, och jag har ju bytt till OBS Studio istället för OBS Classic.
Och nu i början, när jag började bygga det här huset så började jag spela in med OBS Classic. Men sen kom jag övergå till OBS Studio någonstans i videon. Jag tror att jag fortfarande har OBS Classic här, men ja, lite senare. Jag vet ju inte exakt när jag bytte program. Men om ni ser att det är någon form av skillnad i kvalitet eller att det typ laggar mer eller ja, någonting sånt där, då vet ni i alla fall varför, för det är liksom olika program. Men jag hoppas att det ska funka lika bra. Jag hade ju lite problem i början när jag skulle ställa in inställningarna. Och jag tror att jag har bytt inställningar på inspelningsprogrammet också medan jag spelar in det här. Så det kan liksom komma olika kvalitet lite här och var. Men jag hoppas i alla fall att det kommer vara bra och att det inte är någonting ni stör er på. Att det inte laggar eller någonting sånt där. Men jag har inte kollat igenom den här filmen så noga. Så vi märker väl. Om det skulle bli att det laggar för mycket så kommer jag klippa bort det. För annars blir det för jobbigt att kolla på. Men sen, när jag byggde det här huset, det var väldigt svårt att hitta bra bilder. De flesta bilder är ju ganska långt ifrån så att man ser hela slottet. Så det var inte jättelätt att göra alla detaljer och sånt där. Jag var till och med inne på Google Maps. För man kan, ni vet ju att man kan sätta ner en liten gubbe så kan man ju se hur det ser ut som om man skulle stå på en gata någonstans. Så gjorde jag framför det här slottet. Och så där till och med för att försöka se detaljerna lite närmre. Men det var ändå ganska svårt för man kan inte ploppa ner den där gubben var man vill. Utan det var liksom några punkter man kunde ställa ner den på. Så det är nog inte liksom helt lika. Men jag har försökt att gjort det så lika som jag kan. Och trädgården sen också. De har inte så mycket buskar och sådär i den här trädgården. Och jag tyckte det såg lite tråkigt ut i Sims. Så jag har gjort lite mer, vad heter det, landscaping än vad det här slottet egentligen har. Egentligen så skulle jag typ vilja göra en helt ny trädgård. Typ den värsta sagoslottsträdgården åt det här slottet. Men jag ville ändå liksom göra det så lika som möjligt. Men jag kände att jag behövde tillägga lite extra trädgård för att, jag vet inte, jag ville få det lite finare helt enkelt. Och ja, alltså jag skulle väl ändra lite mina spadebells lite grann. Och alltså på det sättet att när jag gör den här voice-overn så skulle jag vilja ha liksom olika historier att prata om. Jag vet, det är bara det att jag tycker det är så svårt att komma på saker att prata om. Så ofta så brukar jag väl typ uppdatera er lite på så här mikrofon, inspelningsprogram. Det känns som att jag pratar mycket om sånt och jag antar att det är tråkigt för er att höra på. Det kanske kan vara lite intressant om man håller på med sånt och behöver tips eller någonting sånt där. Men de flesta av er håller säkert inte på med inspelningsprogram och sånt där och förstår säkert ingenting jag pratar om. Så jag förstår att det blir ganska konstigt. Och själv så brukar jag kolla väldigt mycket på Hatsy. Hon är en engelsk youtuber som gör Sims-videos. Hon bygger mycket, hon gör mycket slott och så här stora byggnader och sånt som jag älskar. Och alltid när hon gör speedbills, alltså hon har så fantastiska historier att berätta om. Alltså hon är med om så himla mycket konstiga saker. Det är typ folk som beter sig konstigt mot henne och sånt där hela tiden. Man undrar hur kan allting hända? Hur har hon så mycket berättelser att prata om och sånt där? Och ja, alltså om ni inte har sett henne så borde ni gå in på hennes kanal och det kanske kan vara svårt, vissa av er kan säkert inte engelska och då förstår jag att det blir jobbigt att kolla på henne, men om det är någon som brukar kolla på henne så vet ni vad jag menar med hennes historier. Och alltså jag önskar också att jag hade så mycket historier, alltså jag har säkert, det finns ju, alla har ju liksom lite historier man skulle kunna berätta och sånt där, men jag vet, alltså jag tycker ändå att det blir så svårt att komma på och jag har ju definitivt inte så många intressanta historier så att det räcker åt alltså hur jättemånga speedbuilds, så är det ju inte. Så jag vet inte. Sen för ett tag sedan på YouTube så började jag kolla på ganska mycket, och gud, nu ser man att det laggar i videon. Jag hoppas att det går över snart, för den där är extremt jobbigt att kolla på.
Så jag var tvungen att klippa bort lite för att det blev så himla laggigt. Jag hoppas att det inte gör allt för mycket. Ni kan i alla fall se hur det ser ut. Ni fick liksom inte se när jag placerar fönster och sånt. Bara några stycken. Men ja, ni ser ju vad jag har placerat lite fönster. Och ja, jag testade såklart det här inspelningsprogrammet om det funkar bra och sånt. Och jag tyckte det såg bra ut. Men ja, någonting hände ju uppenbarligen när jag spelade in. Men nästa klipp som kommer, ja ni vet ju inte när det kommer, men det såg ut att vara mindre laggigt i alla fall. Så jag hoppas att resten av videon, att det bara är några få minuter som krånglar och att det är bra sen. Det är ju så typiskt när man gör en speedbuild och så händer det någonting sånt här. Så det är verkligen viktigt att ställa in sina inspelningsinställningar rätt, annars blir det på detta viset. Men ja, jag pratade om att jag på senaste taget har börjat kolla på när olika YouTubers berättar om typ så här olösta fall, typ mordfall eller där folk har försvunnit och sånt där, och jag tycker det är så himla intressant. Så jag funderar lite på ifall jag kanske ska göra något liknande när jag gör speedbuilds, att jag typ hittar någon så här fall om någon som har antingen blivit mördad eller försvunnit och där de inte har liksom löst själva fallet och hittat mördaren. Det skulle jag också, alltså det behöver inte bara vara mord och där folk försvunnit, utan det kan ju vara liknande saker också, som olika typ teorier och sånt där, till exempel Bermuda-triangeln. Och för er som inte vet vad det är ju typ en triangel ute i Atlanten där mycket flygplan och skepp och sånt där försvinner. Och ja, kanske så att jag pratar om lite olika teorier på det och så vidare. Men jag vet inte vad ni tycker om den idén. Ni får jättegärna kommentera nedan. Ni får jättegärna kommentera om ni har någonting annat bra som jag kan prata om. För själv så tycker jag att det är liksom roligare att lyssna när någon pratar om såna här intressanta saker. Men vad som är intressant är ju såklart olika för alla, så i sådana fall skulle jag kanske prata om lite olika saker. Jag vet inte riktigt, kanske blanda upp det lite med att prata om så som jag gör hittills, bara att jag kanske nämner lite kortare, typ om jag har någon ny idé eller något sånt där, och sen att jag pratar om något sorts fall av något slag. Och just ja, på den här själva liksom muren, eller vad man ska kalla det, som är runt om det här, eller inte runt om slottet utan bara på framsidan en liten bit här. Först hade jag tänkt att jag skulle använda de här sprickorna som man fick med vampyrspelpaketet. Om ni vet vad jag menar, så att man kan, det är någon sorts väggdetalj som gör att det ser ut som att det är sprickor i väggen och sånt. Jag hade tänkt att jag skulle sätta dem på den här väggen. Men den här väggen eller muren var typ för kort för det. För man kan inte sätta den nere på grunden utan bara på själva väggpartiet. Så då stack de liksom ovanför i luften, vilket är så himla synd. För jag tror att det hade sett jättebra ut. Man kan, alltså, visst, man kanske inte ser det så bra när man är långt ifrån och sånt där. Men när man väl kommer närmare så tror jag att det hade sett så bra ut. Nu laggar det lite grann igen i videon och alltså jag vet inte om det kommer lagga när videon är klar eller om det bara laggar nu i inspelningsprogrammet. För jag spelade in någon sån här inredningsvideo. Jag vet inte om jag har lagt ut den före den här eller efter den här. Men i alla fall när jag spelade in med rösten, då såg jag att det laggade. Och så pratade jag typ om det bara att det laggade och att jag hade nytt inspelningsprogram, att det var därför. Men sen när jag kollade lite på videon när den var färdig så laggade det typ inte längre. Så därför, alltså, därför vet jag inte om det här kommer lagga när videon är klar eller om det bara laggar just nu. Jag klippte ju bort lite när jag satte dit fönster och sånt där, men jag känner typ att jag vill låta det här vara kvar ändå ifall att det inte laggar. Och ni kan se nu att jag håller på med själva tomten, och det som jag gör nu, så såg det ut på bilderna. Det var inte exakt lika blommor, men jag försökte göra lika form i alla fall. Och på vissa bilder så var det mycket så här röda blommor, och på vissa bilder så var det, jag tror att det var kanske vita blommor. Så jag visste liksom inte riktigt vilken färg jag skulle använda. Men ja, jag tänker att det kanske är att typ på hösten kanske de har haft röda blommor, och annars kanske de har haft vita blommor eller någonting. Samma, jag kommer ju sätta lite sån här
växter på väggen på huset på ett ställe, ni kommer se det senare. Och då jag sätter in lite röda färger i den. Och det är också för att på bilderna, på vissa bilder på det här kastell tänkte jag säga, vissa bilder på det här slottet, så är de helt röda. Och jag antar att det är på hösten de är helt röda. Och på vissa bilder så är de gröna, och jag antar att det är på typ våren eller sommaren. Men därför bestämde jag mig för att göra de där växterna på väggen både gröna, och så satte jag in lite röda blad där också. Det är ju ändå höst nu. Så ja, då tänkte jag att det var passande att sätta in lite rött i dem. Men jag kände ändå inte att jag ville ha dem helt röda. Och ja, jag kommer självklart ladda upp det här slottet på galleriet. Det kan vara bra att sätta på Move Objects on innan ni laddar ner det, eftersom att jag har använt det fuskigt och jag vet att saker och sånt kan försvinna. Sen det värsta är ju att jag har använt saker från väldigt många olika pack. För när jag bygger något sånt här stort, då vill inte jag begränsa mig till bara ett pack eller sånt där. Utan då vill jag ju kunna använda allt jag har. Så det kan ju bli lite jobbigt om man inte har så många pack. Jag tror dock att spelet själv ska ersätta de saker man inte har mot någonting annat. Så om jag har lagt ner en stol som du inte har, då ska spelet ersätta det med en stol som du har. Jag vet dock inte riktigt hur bra det här fungerar. Eftersom att jag har alla pack så har jag liksom inte behövt råka ut för det någon gång. Men om ni råkar ut för det så får ni jättegärna skriva hur resultatet blev. Kanske skicka en bild till mig på Instagram eller någonting. För ja, jag är intresserad av hur det blir när spelet försöker ersätta saker. Och ja, nu kan jag se att det laggar igen. Jag hoppas att det inte gör det för er. För alltså, det här kommer bli typ världens sämsta video i sådana fall. Jag hoppas i alla fall att den inte håller på och laggar så här hela vägen. Jag vet inte om det här är när jag har ställt in inställningen en gång till eller inte. Jag hoppas att jag kommer ställa in inställningen igen så att det inte laggar någonting alls. För det, ja, det blir så jobbigt. Och om det, alltså om det håller på att lagga så mycket, kommer jag behöva typ köpa ett inspelningsprogram eller någonting. Men jag ska försöka inte tjata om det så mycket, för det blir så jobbigt för er att lyssna på. Men en annan sak. Jag har kollat på såna här ASMR-videos ett tag. Det var nog ganska länge sedan jag började kolla på det första gången. Kanske typ i alla fall ett år eller någonting. Jag är inte helt säker. Men jag har mest kollat på typ amerikanska, eller ja, utländska. Jag vet inte riktigt exakt vilka länder alla kommer ifrån. Men de pratar på engelska i alla fall. Men för inte så länge sedan så hittade jag en svensk som gjorde, eller gör, ASMR-videos. Vilket gjorde att jag blev jättesugen på att typ starta ännu en kanal och göra ASMR-videos. För det är typ en video som visade hon upp så här vilken mikrofon hon hade och sånt där. Och den mikrofonen verkar vara så himla bra att göra sådana videos med. Så jag blev typ så här: åh, jag vill köpa en till mikrofon och jag vill göra ASMR-videos. Men jag vet inte om jag ska göra det eller inte. Och varför jag pratar om att köpa en ny mikrofon. För jag har ju en bra mikrofon redan. Men den mikrofon jag har, den tar bara upp ljudet framifrån. Och den andra mikrofonen som hon hade, den tar liksom upp ljud ifrån alla, runt om alla. Så om man liksom pratar från vänster sida, då kommer man höra i vänster liksom hörlur. Pratar om i höger sida så kommer man höra i höger hörlur, och det blir så här väldigt häftig effekt på ASMR-videos. Och om man gör ASMR-videos med en mikrofon som jag har, som bara tar upp ljudet framifrån så man hör lika starkt både på höger och vänster högtalare, då, alltså jag vet inte, jag tycker inte det blir riktigt lika bra, utan det blir mycket bättre om man har en sån mikrofon som tar upp från alla olika håll. Så då blev jag jättesugen på det. Men sen tänker jag, alltså jag har redan den här kanalen, jag har min andra spelkanal, och just nu, så ni har ju märkt att jag laddar inte upp jättemycket videos just nu, för att ja, det har varit mycket annat helt enkelt. Och sen, de håller fortfarande på att stamrenovera här. Så lite då och då så kommer det in folk i lägenheten, och
Ja, alltså de brukar ju lämna ut en lapp typ. Ja, men den här dagen så kommer vi komma och göra någonting och ja, då vill inte jag spela in den dagen för man vet ju inte när de dyker upp utan de kan dyka upp när som helst och man vill inte bli avbruten. Och jag vill ju inte spela in videos när random människor springer omkring här inne, det vore lite konstigt. Så därför känner jag ändå att jag borde inte starta en till kanal. Och sen det är också dyrt att köpa en ny mikrofon bara för att starta en ny kanal typ. Men ja, jag får väl helt enkelt fundera på det. Jag är också så att, alltså ska jag göra någonting, eller ja, jag kanske inte alltid är så att om jag ska göra någonting så ska jag göra det ordentligt. Men jag har ändå den tanken att om jag ska göra någonting så vill jag göra det ordentligt och jag skulle kunna ha en ASMR-kanal med den här mikrofonen. Alltså man behöver inte ha en speciell mikrofon utan det funkar ju med vilken mikrofon som helst. Men jag känner, alltså om jag ska starta en sån kanal, då vill jag ändå ha en mikrofon som kan ta upp ljudet ifrån alla olika håll och kanter, för det blir, ja, jag tycker det blir så mycket bättre då. Men som sagt, jag får väl helt enkelt fundera på hur jag ska göra med det. Först så lär jag i alla fall försöka att få bättre uppdatering på de kanaler jag redan har innan jag liksom, ja, startar någon mer kanal. Men uppdateringen kommer bli bättre för förra veckan då fick vi det sista. Vi har ju fått så här veckobrev typ vad de här renoveringsgubbarna gör och sånt där. Men förra veckan då stod det att det var den sista veckan vi fick det brevet. Och sen de var här idag också den här veckan. Men förhoppningsvis så är det den sista gången de behöver komma in i lägenheten och göra någonting. Jag vet inte om det är det eller inte för de har ju inte så här, vi har inte fått någon lapp och bara men vi behöver inte komma in längre. Så jag är inte helt säker men eftersom vi inte ska få fler veckobrev så känns det som att de borde vara klara med renoveringen. Jag hoppas verkligen det. Så då kommer inte de komma in och störa så då kan jag spela in videos när jag vill. Plus också att jag har ju börja plugga portugisiska som jag har sagt i några videos, vilket har tagit upp lite tid. Och nästa vecka är den sista veckan det är kurs på det. Så då kommer inte jag ha några läxor eller något sånt där att göra, så då kommer jag få lite mer tid där också. Så snart kommer det komma bättre uppdatering. Jag lovar. Och då ska jag försöka vinna tillbaka folk som tittar. För det blir ju så att när man laddar upp typ mindre videos, då får man inte lika mycket visningar och sånt där. Jag förstår varför, för jag är också så, ifall jag kollar på någon YouTuber som lägger upp liksom regelbundet och sen slutar de lägga upp en period, då kan jag också bli så att då slutar jag kolla på dem och sen börjar man kolla på andra istället. Så, men snart är jag i alla fall tillbaka ordentligt, jag ska försöka få min andra kanal att växa lite och sånt där. Det känns som att jag inte hunnit gjort någonting med den för jag vet inte hur länge jag höll igång och uppdaterade ordentligt men det var inte så länge innan det blev stopp och typ ingen video kom upp. Men ja, så det ska bli kul. Kände mig i alla fall taggad på de här två kanalerna så jag får väl vänta lite och helt enkelt se hur jag känner för att göra om jag ska ha fler kanaler eller inte. Men jag är ju också så, alltså jag får väldigt mycket idéer och då blir jag så här, åh jag vill göra det där på en gång. Och sen tänker jag typ inte över ordentligt utan jag bara kör. Och hittar gärna på flera projekt och sånt där. Jag gillar att starta projekt hela tiden. Men ja, jag kan ju inte bara starta projekt utan jag måste ju se till att jag har ordentligt med tid och sånt där. Och ja, jag vill ju göra sakerna ordentligt. Eller ja, jag vill, egentligen så vill jag kanske inte. Eller jag vill göra ordentligt men det blir lätt inte ordentligt om ni förstår vad jag menar. Så först och främst ska jag ha bra uppdatering på mina spelkanaler och så får vi se helt enkelt om jag har tid för någonting mer efter det. Men gud, alltså jag har pratat om det här så länge nu. Men ja, som sagt, alltså ni får jättegärna, om det är någon som fortfarande lyssnar på mig så får ni jättegärna skriva i kommentarerna vad ni vill. Alltså gillar ni när jag pratar om random shit som just nu eller vill ni att jag ska försöka prata om någonting mer intressant, ha några så här speciella ämnen? Ni får som sagt säga vad ni tycker så att jag vet vad ni vill att jag ska göra nästa gång. Vet du, på baksidan så fanns det var ganska svårt att se hur själva baksidan ser ut.
på de bilderna som jag letade upp, så jag har väl inte gjort helt exakt. Det var som en väg som gick på det här sättet, men sen typ träden och buskar och sånt där har inte jag gjort exakt som det såg ut på bilden, utan jag har gjort lite så som jag kände. Själva den här muren, den sitter inte heller så här nära slottet som den gör på baksidan, utan jag gjorde det för jag hade inte mer plats och jag ville gärna ha med den på baksidan i alla fall, så att man ser att det är som en mur som går runt om slottet. Så det blev lite ihoptryckt. Och det var några träd, jag tror att det var några träd på det här stället, eller ja, någonstans i alla fall på baksidan så var det träd. Så det satte jag ut, men sen var det inte så himla mycket mer, utan det var mest bara platt gräs efter det. Men jag tyckte att det såg lite tråkigt ut. Jag har väl pratat om det tidigare i videon också, att jag har satt ut lite mer plantor än vad som egentligen finns på den här tomten eller på det här slottet. För jag tyckte det såg så himla tomt ut. Och ja, jag tycker det är så svårt, för jag ska ju ändå liksom göra så att det är så lika som möjligt, det här riktiga slottet. Men jag ville ha mera plantor och sånt där, för det såg så tomt ut på något sätt, jag vet inte. Jag använde också lite vad heter det? Terrängfärg, som ni kunde se, och ändra gräsets färg lite. Jag ville ha det lite så här mörkare, torrare och typ. Det var lite så jag ville att det skulle se ut. Jag kommer även ändra det på framsidan. Det blir inte jättestor skillnad, men det blir i alla fall en liten skillnad. Och här hittar jag också på, alltså resten av buskarna på framsidan har jag typ gjort så som det ser ut. Men de här buskarna som jag sätter dit just nu, ja, kom jag på lite själv hur jag ville göra. För det finns lite buskar som är på framsidan, men jag kände ändå att jag ville hitta på lite själv hur jag skulle göra, så då gjorde jag på det här sättet istället. Jag tycker fortfarande att den här tomten ser ganska tom ut. Jag vet inte om det är för att jag gillar att ha extremt mycket plantor och sånt där, eller om den verkligen ser tom ut. Ni får jättegärna skriva vad ni tycker om själva trädgården på det här, ifall ni tycker att det borde vara mer eller mindre. Jag kommer ju inte ändra det eftersom att ja, jag vill egentligen göra det så likt som möjligt. Så jag kommer inte sätta dit mer plantor och jag kommer inte ta bort plantor heller, för jag gillar ändå hur det blev. Men det är ändå intressant att veta vad ni tycker. Alla tycker ju såklart olika, så vissa kanske tycker att, ja, jag vet inte, ingen lär tycka att det är för mycket plantor på den här tomten, för så mycket är det inte. Men på andra tomter i alla fall så kan ju folk tycka att det är för mycket plantor. Och vissa kanske tycker det är för lite plantor och sånt där. Så det är ju såklart helt olika vad man tycker. Jag i alla fall, jag trodde faktiskt att det här skulle bli sämre än vad det blev. Just, alltså det är väl kanske inte ett jättekomplicerat slott att bygga egentligen. För det har inte så mycket vanligt tak, utan det är mest, ja men ni ser ju hur jag har gjort. Jag vet inte vad det heter, men det är ju mest så här platt tak, eller vad man ska kalla det för. Så man behöver inte liksom, ja, det är ju typ, alltså tak är en av de svåraste sakerna att göra. Det är ju lätt om man har ett typ, bara en liten fyrkant till hus eller någonting sånt. Men när man har ett slott som det här, då vill man inte hålla på och bygga tak på allting. Det är jättejobbigt. Just inne i den här glipan så vet jag inte heller ifall det är någonting där egentligen eller hur det är. För jag kunde inte hitta någon bild där jag såg liksom vad det var där inne. Men jag bestämde mig för att sätta en liten brunn där. Jag tyckte det var ganska passande. Det känns lite så här mystiskt, typ. Det finns ju vissa brunnar man kan önska sig saker ur i Sims. Jag tror dock att det där bara var en dekorativ brunn. Men det känns ändå lite så här spännande typ att ha den där inne emellan, lite gömd. Och på den här delen av slottet så tror jag det var väldigt lite plantor, kanske ingen planta alls. Men ja, jag fortsätter och lägger upp lite mera plantor än vad det borde vara. Jag tror inte heller att det stod några sådana här blomgrejer vid trapporna, men jag kände att jag ville ha det. Och ja, alltså genom hela det här, när jag byggt det här slottet, så jag tyckte det var svårt om jag ska försöka och verkligen göra exakt likadant. Eller det går inte att göra exakt i Sims, för man har ju inte exakt lika
grejer, men och liksom försöka göra så likt som möjligt, eller om jag ska lägga till lite extra saker. Och jag, alltså jag känner mig ändå nöjd med att jag la till lite extra. Jag tycker att det blev lite finare. Det ser lite mer speciellt ut och ja, det får ju lite mer detaljer, och jag gillar verkligen byggnader som har mycket detaljer, och jag tycker att de här passar så himla bra att ha vid slott. Det ser ut som någonting som man har utanför slott typ. Men sen är det ju det att om man ska försöka göra ett slott likt ett slott som finns, då kanske man borde göra det bara för ja, bara så likt som möjligt och ingen så här extra grejer. Jag vet inte riktigt. Ja, ni får väl kommentera om ni tycker någonting om det. Men jag kommer, alltså skulle jag göra ett slott igen där jag tycker att jag, ja, det jag känner att jag vill ha lite mer detaljer och sånt där, då kommer jag säkert lägga dit detaljer lite extra. Men ja, alltså jag blev ändå väldigt nöjd med det här slottet. Och jag är typ taggad på att bygga nästa slott. Jag vet inte riktigt vad jag ska bygga nästa gång. Jag har lite olika idéer och sånt där, men jag vet inte exakt vilket slott jag kommer bygga nästa gång. Men jag tror att jag kommer fortsätta bygga ifrån liksom riktiga typ slott och sånt där som finns, eller någon mansion eller någonting. För ja, det blir, alltså det blir mycket bättre då än om jag hittar på själv, för jag tycker det är så himla svårt att hitta på själv. Jag håller på och bygger ett slott som jag håller på och hitta på själv hur det ska se ut och sånt där. Så det kommer ju såklart bli lite blandat. Ibland hittar jag på själv och ibland är det någonting jag liksom kollar på en bild och försöker göra lika. Det är också en del som frågar ifall jag kan bygga hus som bara har grundspelet saker och inte har från jättemånga pack och sånt där. Och jag ska försöka få in lite mer sådana byggnader. Det är svårt att inte använda från andra pack. För det första så måste man verkligen koncentrera sig för att inte råka använda någonting som är från något pack. Så det är ja, väldigt svårt, för det är lätt att man råkar ta någonting som är från något pack. Och nummer två så är det, alltså det är såklart att jag vill använda alla grejer jag har i spelet. För då kan jag göra det bättre, för då har jag mer saker att välja på och sånt där. Men jag förstår, jag vet att det är många som inte har alla pack och sånt där. Vissa har bara grundspelet. Så jag ska verkligen försöka få in lite mera grundspelshus och sånt också. Jag har faktiskt ett sånt hus på gång som kommer komma ut någon gång. Jag vet inte riktigt när, men det kommer komma. Men jag ska försöka få in lite fler lite då och då också för alla er som inte har alla pack. För även om ni inte har alla pack så kan ni ju ladda ner de andra husen som jag gjort. Men då kommer ju alltså tapeter som ni inte har och möbler som ni inte har, det kommer ersättas med någonting annat. Så det kan ju bli att det ser annorlunda ut. Det kommer, alltså huset kommer ju ha samma form och sånt där, men resten kan se annorlunda ut. Och jag tror jag nämnde det tidigare i videon också, att jag vet inte hur det ser ut, för jag har alla packs, så jag har liksom inte behövt ha det problemet. Men jag kan tänka mig att det kan kanske se lite konstigt ut ibland. Till exempel som är det här vildmarken-paketet, så fick man ju någon slags det är typ som en jättestor sten som är ett bord. Och så har man en lite mindre sten, men ändå stor sten som är en pall som man kan sitta på. Så om jag använder typ dem och så har inte ni vildmarken, då kan det komma liksom en vanligt bord eller vanlig stol någonstans där det kanske inte passar. För runt några typ tornliknande grejer på det här slottet, så om ni såg lite tidigare, så har jag liksom satt stenar ursäkta, runt om. Och det är de stenarna kommer från vildmarkpaketet, så har inte ni det och laddar ner det här, så kommer det typ vara bord uppe där istället. Vilket kommer se lite konstigt ut, men ja, alltså det är ju bara att ni laddar ner och sen får ni fixa till slottet lite själva. Ta bort om det är någonting som ser konstigt ut och sånt där. Men ja, del 1 av den här, det är ju när jag bygger utsidan. Och det kommer komma en del 2 där jag inreder det här slottet. Jag tror det kommer dröja ett tag innan den kommer upp. Eftersom att det här, ja, som ni ser, det är en väldigt stor byggnad. Så det kommer ta lång tid att inreda. Och jag brukar ledsna på att inreda
ganska fort när jag inreder såna stora byggnader, för det är svårt att komma på vilka sorters rum och sånt där man ska ha. Kanske att jag kommer kopiera lite typ sovrum och sånt där så att det går, blir lite enklare. Jag får väl se hur jag gör. Men ja, det var i alla fall allting för den här byggnaden. Jag hoppas att ni tycker om videon och att ni har en bra dag. Så ses vi snart igen. Hejdå!